batteri. Jag drillar min sjätte fisk för morgonen. Alltså jag vet inte vad man ska säga om detta. Här har vi full spöböj. Och fisken är precis nedanför mig just nu. Nu sticker han lite. Vi ser om vi kan. Han går här och bökar. Vilken morgon. Nu vill han inte. Är han här nere? Alltså vilken morgon. Oh, det var bra. Här har vi han. Det ser ut som en liten laxhanne detta också. Vi ser om vi kan få in den här. Här har vi den. Laxkalv är det. Här har vi den. Titta. Här landar vi i den. Landar vi i fisk nummer 3 för idag. Wow, wow. Gott är det.